Nu blir det dags för programmering. Vi ska programmera på Husqvarna Opal 670. Man börjar så här. Man börjar med att trycka in prog. För då är man i programmeringsläget. Det är liksom grundutförandet. För att nu kunna välja bokstäver eller menyer för olika stygn så trycker man upp i hörnet. Då kan jag välja här. Här har hela stygnmenyn. 1, 2, 3, 4. Här har jag mina sparade sömmar i hjärtmenyn. Men vi har inte sparat några sömmar. Och så har vi bokstäver. Jag tänkte att vi skulle programmera vårt namn. Trycker jag på A. Och så tar jag den här första typsnittet. Då får jag stora bokstäver i blockbokstäverna. Vill jag ha små, trycker jag på pil ner. Då blir de små. Trycker jag pil ner igen. Får jag siffror och specialtecken. Tänkte jag börja med stor bokstav. Trycker jag H, som är Helena. Och sen vill jag ha små bokstäver. Så då väljer jag små bokstäver. Oj, där blev ett fel. Ett B i slutet. Vi ska ha ett A. Då har vi suddknappen här. Tar jag de här bokstäverna nu och bara börjar sy. Då kommer symaskinen att sy Helena, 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 Helena. Ända tills jag slutar gasa. Men vill jag att den ska sy bara Helena en gång. Då trycker jag på den här knappen här uppe. Den här. Stopp. Där ska du se displayen nu när jag trycker på stopp. Ser ni? Då kom tecknet stopp här. Det innebär att symaskinen syr Helena och sen stannar. Vi testar. Ska se så vi kan ställa in så att ni ser. Sådär. Sätter jag här. Nu har jag bytt pressafot till B-pressafot. Bertil är bra på det här. För här finns det en urgröpning på undersidan. Som gör plats för tråd. Har jag A så är den helt slät. Så B är bra för att sy sömmar med mycket tråd. Tråden bakåt är viktigt. Alltid när man syr. Vi sänker hastigheten. Så trycker jag på start. Fäster symaskinen först. Och sen börjar den att sy. Och nu syr den ju H först här. Och så syr den E. Och jag ser även här i displayen. Hur symaskinen gör. Nu syr den E och så ett L. Och försvinner eftersom där. Den blir klar. Och när vi kommer till S. Så kommer symaskinen att stanna. Och symaskinen stannar alldeles strax här. Nu ökar farten lite så att den är klar någon gång. Ser ni? Fäster symaskinen. Stannar den. Och sen tar vi och trycker på saxen. Då är vi färdiga.